Fotboll 28 mars 2018 klockan 15:37. Två kända föräldrar i media har följt familjen hela livet. Den uppväxten har gjort honom till ett mentalt monster. Seniorkarriären startar i IK Frej och ska gärna avslutas i Manchester United. Man är totalt orädd och bryr sig inte om man får en spark på huvudet. De framstår som hjältar, en sån stämpel vill jag också ha, säger Amadeus Sögaard till Sportbladet. Vi står i bitande kyla och väntar, det snöar så där retligt. Några personer släntrar förbi, tittar lite nyfiket. Den sista kvinnan stannar upp, tittar på kameran och mikrofonen. Vem är det ni ska träffa här ute, frågar hon nyfiket. Jag funderar några sekunder, det är Amadeus Sögaard. Hon svarar entusiastiskt, vad spännande, kul att få honom hit, hela bygden ser fram emot det. Namnet får folk att höja på ögonbrynen av intresse. Inte så konstigt när man har två föräldrar som är så kända att man vet vilka man pratar om genom att endast nämna förnamnen Carola och Runar. Men efter att ha träffat honom höjer man på ögonbrynen av andra anledningar. Jag är ett mentalt monster. Foto Carolina BIRMO 85440, det var hans smeknamn i Brommapojkarna. Det faller sig på något sätt naturligt att jag får ett slags ledarroll. Det har varit mentalt monster, gladiator och allt möjligt, säger Amadeus Sögaard. Hur visar du det på planen? Jag är totalt orädd och en spelande mittback. Jag har ledaregenskaper och försöker hitta bra lösningar på planen. Bra i mitt duellspel, bra i mitt huvudspel, med i TV4s fotbollsdokumentär Seniorkarriären har precis börjat. Efter att ha fostrats i Brommapojkarna lämnade han klubben för spel med IK Frej inför den här säsongen. Amadeus började spela fotboll i BP när han var 7-8 år. Till en början tillhörde han BP:s fjärde lag, men efter ett tag vann man mot BP:s första lag och då blev han och 6-7 spelare uppflyttade. 15 år gammal dök Amadeus Sögaard och hans P98-lag upp i TV4. Kanalen visade dokumentären Fotbollsfabriken i 8 delar 2013. Då var Amadeus och lagkamraterna de bästa 15-åringarna i Sverige, och han var lagkapten. Vi var en grymt bra årskull. Enligt vad alla säger och sagt plus resultaten, så var vi bra. I laget fanns Felix Beimo, Djurgårdens IF, Thomas Poffler Isherwood, Bayern München och i U17 anslöt även Victor Gyökeres Brighton och Joel Asoro Sunderland, säger Amadeus. Har du alltid varit kaptensmaterial? När jag var 11-12 år fick jag inte åka med på en turnering i Polen, den största turneringen det året. Året innan hade Manchester United vunnit. Jag minns det väldigt tydligt, det var då jag bestämde mig att från och med nu så räcker det inte att jag gör 90% på träningar. Jag åkte hem till farsan och sa att varje träning är som en match från och med nu. Det var en bra petning för mig. Då bestämde jag mig för att bli bäst, mentalt tränad av pappa Runar medan Sportbladets fotograf Carolina Byrmo tar bilder av Amadeus går jag och pratar med pappa Runar. Han berättar att han aldrig står och skriker på några träningar, men att han alltid försöker att se sonens matcher. Runar förklarar även att han kört mental träning med Amadeus, sen jag var en liten kiddo, säger Amadeus och skrattar. Hur funkade det? Man fick kanske inte spela när man var liten och då var det. Det är inte nu du ska vara bäst. Du ska vara bäst om 7, 8, 9, 10. År, noggrannhet i det man gör, noggrannhet i hur man lever, ens prioriteringar, ens värderingar, att man måste bli lite extrem i det man gör för att bli riktigt bra. Med mental träning har han alltid byggt upp hos mig att vara hård, inte ge vika. Den mentala styrkan har jag fått med mig naturligt, och den där lite annorlunda situationen man har ändå med två kända föräldrar. Namn Amadeus Sögaard, ålder 20, längd 182 cm, vikt 78 kg, föräldrar mamma Carola Häggqvist, 51, och pappa Runar Sögaard, 50. Klubbar i karriären lämnade moderklubben Brommapojkarna för IK Frej inför 2018 års säsongfoto Carolina BIRMO 85440. Det är min verklighet, att han har funderat mycket över värderingar märker man under intervjun. Han vill mycket och är beredd att offra allt för att nå dit, det finns stort självförtroende i kroppen, men det är inte en dryg kaxighet. Det är en ödmjukhet som har haft en uppfostran som skiljer sig från andras, det är svårt. När folk frågar hur det är att växa upp med två kända föräldrar, till exempel. Men vadå, hur har det känts att växa upp med två okända föräldrar? Det är min verklighet, det är svårt att sätta sig in i någon annans verklighet. Det har varit allt från att tränare har kommit fram och sagt att folk har sagt den där Amadeus, han spelar väl bara i första laget för att hans mamma är Carola. Tränarna har svarat nej, faktiskt inte, han är en av de bästa spelarna i vårt lag, det är det som irriterar en mest. Men samtidigt är jag otroligt tacksam för allt jag har lärt mig, när man var liten fick man ju höra direkt så fort det var skriverier. Stod det något i tidningen kom det fram äldre kids i skolan och hade synpunkter. Man fick snabbt lära sig vilka röster man ska lyssna på och inte lyssna på, vad man ska stänga ute, de där snackar bara skit. Jag är trygg i mig själv, jag behöver inte lyssna på vad andra säger, jag behöver inte försvara det mina föräldrar har gjort.
Ja, när man googlar på dig hittar man mest artiklar om dina föräldrar. Det blir så hela tiden. Det startar alltid med Carolas son eller Runars son. Det är klart att det är annorlunda än för nästan alla andra. Men du hade kunnat välja en enklare väg. Du hade kunnat rida på Carolas våg och blivit musiker. Ja, så är det, oavsett om jag kan sjunga eller inte. Jag sjunger som en kråka, men skulle jag säga att jag håller på med musik skulle jag sitta i Nyhetsmorgon dagen efter. Jag tycker att det är sjukt att männen vill bygga så mycket på det. Den där räkmackan, min pappa håller inte på med fotboll, min mamma håller inte på med fotboll, jag gör det här för att jag vill göra det. Foto Carolina BIRMO 85440, du hade kunnat köra som Benjamin Ingrosso, ja, lite så, haha. Men nu är han mycket bättre än mig på Humorgalan 2015, sjöng Carola, Make a Change. Enligt media var det du som hade skrivit den till henne, att jag skrev den till henne.